Varje vår ser trafikpolisen samma sak. Det är dags för motorcykelentusiasterna att ge sig ut på vägarna. Men det går inte alltid lugnt till och polisen hamnar ofta i farliga situationer i arbetet med att hålla trafikanterna säkra. Jävla vänder han också. Brottscentralen har tagit del av Stockholmspolisens filmer på farliga förare. Och vi börjar med att titta på en person som bränner förbi polisens videobil i hög hastighet på en påfart. Där maxhastigheten är 90 km i timmen kommer han nästan upp i 130, något som kan leda till höga bötesbelopp på ett indraget körkort. På nästa film ser vi en man utanför Stockholm som i 137 km i timmen susar förbi en lång kö och tvingar ut polisen i mötande körfält innan han kan stoppas. Den vilda framfart vi ser nu visar hur två personer på motorcykel kör förbi polisen på en 70-väg över 120 km i timmen. Föraren kör på ett vårdslöst sätt över flera filer samtidigt. Till sist ser vi en man som en solig sommardag på varm asfalt bestämmer sig för att gasa upp till 130 km i timmen på en 90-väg. Något som på bara en sekund kan förändra livet för alltid. Här gick det trots allt bra och mannen kom undan med böter och ett indraget körkort. Ja, du Hans, jag har till och med sett på YouTube sådana här dårar som kör i 250, nästan upp i 300 km i timmen och filmar och dokumenterar sin vilda framfart på motorcyklar på svenska vägar. Ja, tyvärr. Och det är ju en liten klick som gör det här. Det är ju definitivt inte alla vi motorcyklister som beter sig på det sättet. Men det finns tyvärr en liten klick som tar det här att det är helt okej. Okay, men även de som kör kanske 130-140 på 90-väg, det är ju allvarligt. Hur motiverar de sin vilda framfart när ni får tag på dem? Ja, många gånger säger vad då gick det så fort. Det tror man inte. Men de är ju medvetna om att de kör för fort. Det är de ju. Och många gånger som vi såg på de här bilderna nu så tar man ju försöker att komma undan oss. Det är en paradox, för praktiskt taget alla motorcyklar är ju sportfordon, om man säger som till prestanda. De har oerhört snabb acceleration, hög toppfart. Lockar inte det till att man ska köra snabbt? Ja, sen kan jag också tänka den här kategorin som kör de här extrema supersporthojarna. De får väl en adrenalinkick när man skickar iväg dem, för det är muskelpaket. Och de har ju en acceleration som närmar sig, som till och med i vissa fall är bättre än en Formel 1-bil. Och de ska då blandas med oss vanliga trafikanter. Den lervällingen blir inte bra. Nej, jag tyckte det var jätteläskigt ibland när jag kört. Och jag ser inte backspegeln. Jag är borta 5 sekunder så säger bara swoosh, så åker någon förbi. Men vad säger våra tittare? Vad har de för frågor? Ja, Agge kommer med en ganska klassisk fråga här. Är det fler killar än tjejer som åker fast för den här typen av brott? Alltså, det är fler killar som kör motorcykel. Det är det ju. Så att det syns ju också då i våra rapporter. Men tjejerna kommer. Men de här extrema fartåken, eller de här extrema beteendena som vi ser, det är ju killar som står för det. Unga killar. Oftast unga. Vad är det för typ av extrema beteenden? Är det mer en fortkörning? Ja, alltså man kryssar mellan bilar, man åker på bakhjulet. Det finns ju exempel på allvarliga olyckor som har hänt när de åker på bakhjulet och passageraren åker av och åker in i bakhjulet och får hela kroppen förstörd av det. Så att det finns ju jättetragiska händelser utifrån det. Finns det några omedvetna riskbeteenden som man lätt gör som motorcyklist? Ja, många gånger en del motorcyklister känner inte till den här döda vinkeln. Och sen alltså att motorcykeln har ju en betydligt mindre frontyta som man visar. Nu så här på våren så kommer motorcyklarna ut. Bilisterna är inte vana med motorcyklarna. Många så här på våren de åker precis kanske som de åkte i höstas. Hastigheten är annorlunda. Upplevelsen är annorlunda utan att de har tränat någonting för det. Om man tittar på våra MC-poliser, de går alltså en hel vecka i så kallad avrostning innan de får börja jobba skarpt ute på fältet på motorcykel. Och den träningen som de genomgår, det är allt från ren färdighetsträning, alltså balansövningar, bromsövningar, fordonsplats med mera, för att vara rustad och gå ut i trafiken. Och det ska jag efterlysa att fler har. Jag antar att ni måste få se också alla de skador som blir när det väl sker olyckor. Ja, och i min poliskarriär så har jag med mig en del såna här minnen från såna här tragiska, jag kallar det inte olyckor utan jag kallar det krascher. Där en mamma, hon kontaktade mig ett par år efteråt och sa så här, du är den enda som hade den sista kontakten med hennes son då. Så det är ju tragiska händelser som utspelar sig runt omkring den här kraschen. Och det tänker folk såklart inte på när de sätter sig och gasar på. Nej, och en del säger vadå, det är väl min sak om jag kör ihjäl mig. Men så enkelt är det inte i livet. Utan det är flera andra som berörs. Hanna, är det några fler? Ja, vi kan försöka riva av några stycken här. Budda 32 frågar, vilken är den högsta summan för trafikbrott? Vi har ju sagt att livet med livet som insats, men om man tänker i de här pengasummorna. Ja, där finns dagsböter och då är det ju avhängigt på vad du tjänar och hur många dagsböter du får. Och hur fort ska man köra då? Ja, vi ser det högsta priset på en fortkörning, det är ju 4 000 kronor, om inte då fortkörningen, vad ska jag säga, bedöms som en vårdslöshet i trafik och i vissa fall grov vårdslöshet i trafik.
Och då pratar man ju om de här bakhjulsåkarna och de som kryssar mellan bilar och sånt där. Det finns ju exempel på grova vårdslöshet. Nu har vi pratat om faran för den som kör motorcykeln. Men om man tittar på medtrafikanterna, är det vanligt att fotgängare och bilister gör illa sig i samband med MC-krascher? Ja, visst är det det. Och det finns ju också typ exempel på där en motorcykel vid ett tillfälle, han klöv nästan en bil. Nästan så han kom igenom den där bilen. Och då har vi räknat på det att det gick ungefär 200 km i timmen, tillåtet 70. Mm. Och det är ju sådana extrema farter i den här kategorin bil, eller MC-förare. Sen finns det ju många, många MC-förare som är väldigt skötsamma. Vad är det värsta fartsyndare du har sett? Ja, då är man ju över 200 km i timmen. Men finns det, du fick den här frågan i chatten tidigare, finns det någon ny lag som du som trafikpolis skulle vilja se? Alltså lagstiftningsmässigt så visst finns det en funktion om man tänker sig rent lagtekniskmässigt. Men jag skulle ju vilja att man på något sätt får en annan attityd i det här. Alltså att vad är det som gör att vi alltid tycker det är helt okej att köra för fort? Och som den här exemplen på att köra på vägrenen och allt det där. Mm. Så att en attitydförändring skulle jag vilja ha. Och att alla tar sitt ansvar i det här. Och liksom, vi tar bladet från munnen och börjar prata om det här. Mm, jag skulle vilja fråga dig som sista fråga också. Vad skulle du vilja säga till alla som ska ta ut hojen nu, garaget nu och börja köra? Ja, för det första så här i början på året så är vi alla ovana. Det är annorlunda att köra motorcykel. Det kräver betydligt mycket mer att köra motorcykel. Kontrollera att däck är okej. Och tyvärr så är bara en sån fundamental sak som att kolla lufttrycket på våren. Kan man tycka vadå? Det är väl ganska banalt. Men tyvärr så visar det sig när de kommer att besikta på bilprovningen så har de alltså inte en gång fyllt luft i sina däck. Ta det lugnt, ha schysst klädsel. Det är väl det. Och framförallt, börja inte och tro att man är Guds gåva till allt. Utan ta det lugnt. Och tänk på nära och kära. Till sist ser vi en man som en solig sommardag på varm asfalt bestämmer sig för att gasa upp till 130 km i timmen på en 90-väg. Något som på bara en sekund kan förändra livet för alltid. Här gick det trots allt bra och mannen kom undan med böter och ett indraget körkort. Ja, du Hans, jag har till och med sett på YouTube sådana här dårar som kör i 250, nästan upp i 300 km i timmen och filmar och dokumenterar sin vilda framfart på motorcyklar på svenska vägar. Ja, tyvärr. Och det är ju en liten klick som gör det här. Det är definitivt inte alla vi motorcyklister som beter sig på det sättet. Men det finns tyvärr en liten klick som tar det här att det är helt okej. Okay det... Men även de som kör kanske 130-140 på 90-väg, det är ju allvarligt. Hur motiverar de sin vilda framfart när ni får tag på dem? Ja, många gånger säger vadå, gick det så fort? Det tror man inte. Men de är ju medvetna om att de kör för fort. Det är de ju. Och många gånger som vi såg på de här bilderna nu så tar man ju försöker att komma undan oss. Det är en paradox, för praktiskt taget alla motorcyklar är ju sportfordon, om man säger som till prestanda. De har oerhört snabb acceleration, hög toppfart. Lockar inte det till att man ska köra snabbt? Ja, sen kan jag också säga att den här kategorin som kör de här extrema supersporthojarna, de får väl en adrenalinkick när man skickar iväg dem, för det är muskelpaket. Och de har ju en acceleration som närmar sig, som till och med i vissa fall är bättre än en Formel 1-bil. Och de ska då blandas med oss vanliga trafikanter. Den lervällningen blir inte bra. Nej, jag tyckte det var jätteläskigt ibland när jag kört. Och jag ser inte backspegeln. Jag är borta 5 sekunder så säger bara swoosh, så åker någon förbi. Men vad säger våra tittare? Vad har de för frågor? Ja, Agge kommer med en ganska klassisk fråga här. Är det fler killar än tjejer som åker fast för den här typen av brott? Alltså, det är fler killar som kör motorcykel. Det är det ju. Så att det syns ju också i våra rapporter. Men tjejerna kommer. Men de här extrema fartåken, eller de här extrema beteendena som vi ser, det är ju killar som står för. Unga killar. Oftast unga. Vad är det för typ av extrema beteenden? Är det mer en fortkörning? Ja, alltså man kryssar mellan bilar, man åker på bakhjul. Varje vår ser trafikpolisen samma sak. Det är dags för motorcykelentusiasterna att ge sig ut på vägarna. Men det går inte alltid lugnt till och polisen hamnar ofta i farliga situationer i arbetet med att hålla trafikanterna säkra. Jävla vänder han också. Brottscentralen har tagit del av Stockholmspolisens filmer på farliga förare. Och vi börjar med att titta på en person som bränner förbi polisens videobil i hög hastighet på en påfart. Där maxhastigheten är 90 km i timmen kommer han nästan upp i 130, något som kan leda till höga bötesbelopp på ett indraget körkort. På nästa film ser vi en man utanför Stockholm som i 137 km i timmen susar förbi en lång kö och tvingar ut polisen i mötande körfält innan han kan stoppas. Den vilda framfart vi ser nu visar hur två personer på motorcykel kör förbi polisen på en 70-väg över 120 km i timmen. Föraren kör på ett vårdslöst sätt över flera filer samtidigt.
bakhjulet. Det finns ju exempel på allvarliga olyckor som har hänt när de åker på bakhjulet och passageraren åker av och åker in i bakhjulet och får hela kroppen förstörd av det. Så att det finns ju jättetragiska händelser utifrån det. Finns det några omedvetna riskbeteenden som man lätt gör som motorcyklist? Ja, många gånger en del motorcyklister känner inte till den här döda vinkeln. Utan, och sen alltså att motorcykeln har ju en betydligt mindre frontyta som man visar. Nu så här på våren så kommer motorcyklarna ut, bilisterna är inte vana med motorcyklarna. Många så här på våren, de åker precis kanske som de åkte i höstas. Hastigheten är annorlunda, upplevelsen är annorlunda, utan att de har tränat någonting för det. Om man tittar på våra MC-poliser, de går alltså en hel vecka i så kallad avrostning innan de får börja jobba skarpt ute på fältet på motorcykel. Och den träningen som de genomgår, det är allt från ren färdighetsträning, alltså balansövningar, bromsövningar, fordonsplats med mera, för att vara rustade och gå ut i trafiken. Och det ska jag efterlysa att fler har. Jag antar att ni måste få se också alla de skador som blir när det väl sker olyckor. Ja, och i min poliskarriär så har jag med mig en del sådana här minnen från sådana här tragiska, jag kallar det inte olyckor utan jag kallar det krascher. Där en mamma, hon kontaktade mig ett par år efteråt och sa så här, du är den enda som hade den sista kontakten med hennes son då. Så det är ju tragiska händelser som utspelar sig runt omkring den här kraschen. Och det tänker folk såklart inte på när de sätter sig och gasar på. Nej, och en del säger vadå, det är väl min sak om jag kör ihjäl mig. Men så enkelt är det inte i livet. Utan det är flera andra som berörs. Hanna, är det några fler? Ja, vi kan försöka riva av några stycken här. Budda 32 frågar, vilken är den högsta summan för trafikbrott? Vi har ju sagt att livet med livet som insats, men om man tänker i de här pengasummorna. Ja, där finns dagsböter och då är det ju avhängigt på vad du tjänar och hur många dagsböter du får. Och hur fortsätter man köra då? Ja, vi ser det högsta priset på en fortkörning, det är ju 4 000 kronor, om inte då fortkörningen